det är inte det här som är lass. Det är inte. Nej, det är där borta, spatt. Man kan ju försöka i alla fall att Stanley kan inte surla på oss. Att vi har inte polerat vingar. Ja, det där hade gått bra, men jag hade så jäkla dåligt lapp. Ja. Ja, han surlar på oss naturligtvis. Vi ska försöka. Kom vi? Ja. Vi tror det på mig. Det får vi. Jag har sett lasken på vingar här. Har du gjort? Nej, det är ju fan från. Vänta. Det är riktigt. Det är någon som har fått. Ja.
var ju därför jag ville att du skulle prata lite. Tänkte att jag flyger lite. Ja. Okej. De är så jävla hård. Ja, men jag har ju sagt det. Han får förbanna mig inte lanta ut i hand. Alltså, det kan du ju då räkna på. Alltså, det landar ute. Nöjd, vem är din idol? Aste. Det gick inte hem. Alltså, du, detta medför att du måste flyga jävligt bra idag. Jag snackar inte med min fru mer. Inte idag. Men imorgon. Imorgon kanske. Ja, om du nu gör en bra dag idag så är du nog snart. Frågan är om det här blir lite tjatigt mellan de kyrkan. Jag var i kyrkan igår också. Ja. Hörru du kommer att bli religiös på det här sättet när du bara flyger runt av kyrkorna. Ja. Det skadar då inte. Hörru du. Ska ja. Vi... Jo. Hörru du. Jaha. Jag ursäktar jag. Ja. Ja, du transportör och lägger ut kurserna här. Faktiskt. Ja, det är från och dit. Det är det. En bra bit. Många tum blir det? Det blir nästan 5 mil. 5 tum exakt. 5 tum? Jaha. Ja, okej. Okay. Och nästa biten. Den är knappt 9 tum. Jaha. Och det innebär det exakt 56,4 kilometer. Vad säger du? 56 sa du 20. Ja, det börjar nog stämma. 56 sa du 2, 3, 4, 5. 56 kilometer. Jag tror jag ljuger. Ja, jag tror det måste kolla sig. Och 3 mil den andra ben. Men det sista biten. 12 centimeter, 3 mil. 3 mil, ja. Vad mycket ska jag ha för att komma hem därifrån då? 3 mil. Ja, du får 1000 meter. Ja, 1000 meter och sen syfflat. Ja, du går bara på 1100 meter ja, på 2 hade mil. Då hade du motvind. Så idag har du medvind härifrån. Hör du? Det är omtagningen. Det tror jag. Gör han det? Jo. Hur var det du sa? Hade du tänkt landa ute? Nej. Tagning. Utan att få stryk. Alltså det är på det fina viset att du ska ute. Ja men om nu helten den är ute, då får jag vara utan att få stryk. Har du startat här så landar du här.
om det här Rigmor, tror du att det... Tror du att det var varmt? Ja, det är ganska så varmt. Men när solen går bak i molnen här är du hemma. Här är mulet det här. Och bäst så det regnar så kommer det en skur ur det. Nej, men jag hoppas att det går bra så att de blir nöjda. Vet du vad, jag tror nästan att vi får börja snart att skala. Ja. Tar det någon termit kvar? Nu får ni börja skala hörni. Rigmor, varsågod och börja. Jag ska. Ska jag sitta där? Ja, du kan... Kanske det... Få se om de här stora kararna ska få... Nej, jag kan inte. Sitter det alldeles utmärkt där. Då sitter jag här. Varsågod. Vänta, börja få in. Ja, då. Tur ändå. Och två fotografer. Jag ska snacka om. Ska jag skala upp dig? Hur var det med den här, vad fan var det flyg? Var det 30 mil? 30 mil? 315 kilometer. 315,2. Men vad tyckte du var mest ansträngande? Vad tyckte du var värst på hela? Det var när jag skulle landa bort i Sala. Hade du tänkt landa? Tänk, nej det hade jag inte, men jag var kanske illa tvungen. Nej, vad var det? Jag måste tänka, dit bort måste jag stinka. Där var det 1100. Var det inte? Ja, det var väl hela månaden. Jaha. Nej, det var jag säker på att skulle tvunga. Nej, det har ju... Tur! Oj, jag rann, var det kul. Kommer ihåg det, tack. I hela månaden. Därför är det så kallt. Ja, det är bra. Och så senap ska ni ha. Jag har en viss skjutan där. Säg vad? Vad kan han göra? Han flyttar inte längre. Stig, han kan inte finska. Han? Hon säger, vad bra aning de har. I Pirtivåpio, det ska du få beröm för. Verkligen. Kom någon och säg att det är primitivt där ska få med mig att göra, för det är verkligen fint. Det är mer primitivt här, säger jag.
just det. Ja, vi skulle intervjua lite. Var det svårt flygen det här? Det var jobbigt till tusen. Var det första eller andra benet som var jobbigast? Det var omkring andra brytpunkten, där hade jag mest jobb. Jag var nere på omkring 500 meter. 500? 500 meter. Ja, då ska vi ge dörr här åt Gullberg. Oj då. Skål. Ja. Skål. Von Schneider. Vänta. Ja, Och Stanley. Ja. Han skulle inte att alla går runt. Vi vet att fyra som landar ute. Ja. De har gjort omstarten, men de tror inte så mycket mer på omstarten heller. Nej, men det är väl någon som kommer hem, så hörde jag i. Ja, det var några som kommer. Låg de på 2000 meter. Nissen är sen bland annat. Hur låter det vara? Ja. Hur låter det vara? Som lägst. Ja, 200 ungefär. Var det? Det var dåligt hela vägen. Det var knödigt så här mycket. Ja, i början. Jag tyckte att för dig, vad man kunde se i kikaren, så gick ju ut start så då. Nu kom det ju iväg ganska. Ja, men det kan komma ju ner bort i här. Vi får ju djura här över varenda skogsknabbe som fanns. Nej, men det här har man ju alltid sagt, spatt sig emot vind. Man kommer ingenstans. Men man kommer runt det alla. Ja. Det är hur? I Långshyttan. På första benen. 1900. Jag får från. Men det är ju de som har varit på 2000. Var det bergfall till nu? Ja, just. Han var på 2000. Nej, man ska få hämta batteriet då. Jo, gör det så vi får börja. Det kostar 500 spänn. Batterierna? Ja. Ja, men nu är det kul för mig. Skräften är betalt. Den går inte. Kirorna ser dålig också. Vi var och prova med den, men jag fick inte alls något svar. Men hur hörs min radio så då? Ja, din han hörs. Toppen. Din hör man jävligt. Ja, jamen. Så. Din i all. Ja. Du var så över 2000. Nej, 1600 han var i högst. Ja. Men visst gjorde du var tänkt gå först direkt över skogen förbi Säter och hit va? Det var inte tåd sen. Nej, jag sa du gjorde en svängning mot ägna.